ikväll i Stockholm Arlanda. Det flyger i natt. Kan man få lite kaffe på det här stället? Jag tycker det var lite dålig service. Det är för sent för er att åka med. Nej, men du, nej. Det är efter avgångstid nu tyvärr. Skojar ni eller? Nej, klockan är alldeles för mycket. Jag vill åka tillbaka till Aten och lite mer nattliv och lite gayklubbar och så och ragga lite. Kan det där vara din mamma som kommer där? Jag tror att jag orkar inte mer. När på planet på väg hem så blev det värre. Så hon har fått syrgas under hela flygningen. Jag heter Ricky Danielsson och jag är skådespelare. Jag har jobbat sedan tidigt 80-tal med skådespeleri över hela världen. Hej! Hej. Välkommen! Tack, tack. Det känner jag igen. Tack. Jag har sett på tv. Ja, jag har ändå. Ja. Det hej. Välkommen. Tack. Jag hjälper dig med väskan här ska vi ja, se. Ja, tack. Det ska vara jättebra. Och idag ska jag åka till Stockholm och vara med på en casting för en svensk spelfilm. Jag var med 1989 i världens populäraste tv-serie som heter Lagens Änglar i Los Angeles. Ja, jag var med där. Och jag visste faktiskt inte att det var så stort. Och så hade jag en liten roll i Willow och sen svensk film Gossip bland annat. Så har jag jobbat med Oliver Reed, Carl Michael Vincent, Barbara Carrera och lite olika stora stjärnor. Många tror ju att du får på dina roller för att det är kort, men så är det faktiskt inte. Utan man måste ju kunna repliker, kunna, man måste vara bra helt enkelt. Johnny Depp och jag hade kontakt ganska, eller jag kan, jag vill ringa honom. Men man kan ju inte ha kontakt med alla, det går ju inte. Ja, jag har precis börjat mitt arbetspass för dagen. Klockan är ungefär 2:30. Jag har precis fått reda på att Örnsköldsvik som ska gå 17:35 idag är inställd. De flesta passagerarna brukar reagera, alltså bli lite grinigt, speciellt när det är inrikes, för då är de ofta framme när de är, skulle vara framme när de åker. Hej Evelina. Hej. Hur går det? Det går bra. Vad var det jag såg på tavlan? Jag har precis börjat. Vad var det som stod på Övik? Den är inställd. Mm-hmm. Och de är överflyttade till 18:55. Mm. Så de kommer. De kommer väl om en timme kanske. Ja, något sånt. Lycka till. Jag ringer om det är något. Ja, det är bra. No. So I just need to call them and see what's happening. Typ? Jag har en passagerare som ska åka med 17:35 till Övik. Jag hittar inte honom. De ska ju läggas över på 18:55. Jag hittar inte honom. Did you book it through a traveling agency? Or... Jo, det har han gjort. Så, grejen är att jag måste gå upp till min gate. Sarish? Jag har en passagerare här. Han ska åka till Örnsköldsvik. Jag hittar honom inte. Men jag måste gå till min gate. Kan du ta över det? Är det okej? Okay? So she will help you as soon as she knows everything, okej? Okay? Jag går upp till gaten, Erik. Luleå. Ska vara där typ nu. So good luck and she will help you. Mm. Oh. Vi ska åka här med mamma och brorsan till Aten i 3 dagar. Och sen ska vi båtluffa runt i öarna. Så där, rakt in i taxfreen. Alltså det är så pinsamt va? För att mitt blatteblod är ju så oäkta. Så att jag blir liksom som värsta svennebanan röd. Och så får jag blåsor och så börjar jag fälla. Är det vidrigt? Jag vill ju vara brun som alla andra snygga människor. Tan maximizer måste vi ju ha såklart. 30 solskyddsfaktor och tan maximizer så att det håller. Please
Skådespelaren Ricky Dee är på väg till en provspelning i Stockholm och passar på att visa några smakprov på sin skådespelartalang. Jag kan demonstrera hur man till exempel beställer kaffe på tre olika sätt. Hörru, flyger det namn, kan man få lite kaffe på det här stället? Jag tycker det var lite dålig service. Va? Det ska jag nog sätta och rätta till. Det hoppas jag. En kopp svart kaffe. Japp. Fräck. Vill du beställa något? Kan man få en kopp kaffe, lilla damen? Absolut. Ja, visst. Det blir jätteroligt. Ja, visst. Det var jättetrevliga flygvärdina här idag. Då ska vi strax landa och vi kommer att parkera på utgång 38. Och för er till trafiken. Nu är jag, har du satt upp hit till Luleågaten som är lite försenad då. Den kom in lite sent så nu väntar vi på klartecken för att vi ska få åka iväg. Men de håller fortfarande på och bussar passagerarna som ska av. För att det ska gå så snabbt och smidigt som möjligt så behöver vi att ni har legitimation och boardingkort redan när ni kommer fram hit till gaten. Vi är på Stockholm Arlanda flygplats. Vi tackar för oss och önskar er en trevlig resa. Hej hej. Tack så mycket. Jag saknar en passagerare. Se om vi dyker upp. Vi saknar en passagerare bara. F ditåt och 1 till 24 ditåt. Ja, det ska ju bli väldigt trevligt att träffa lite Greek hunks, hoppas jag. Jag vet inte. Nu är jag faktiskt på semester med min mamma och min bror. Så att då är det ingen så här raggningssemester direkt. Men jag håller ju såklart alltid alla mina dörrar och fönster öppna för nya spännande äventyr. Jag kommer inte säga att jag är känd. Jag kommer bara liksom vara superanonym. Och när de frågar vad jag jobbar med så brukar jag ljuga faktiskt. Jag brukar säga att jag är ljudtekniker. Folk blir ju så onaturliga när man berättar vad man jobbar med. Så blir de så här konstiga. Jag ska hämta min dotter som kommer från Moldavien och varit på läger. Det ska bli skönt att få hem henne. Jag har varit orolig för hela gruppen, men klart att jag har längtat efter Arina. Det ska bli skönt att träffa henne igen och att hon är välbehållen. Nej, jag har inte ringt hem någonting och klagat mer än att hon hade hemlängtan. Och maten någon naturligtvis, det var ju katastrof där med. Jag saknar pappa jättemycket för vi är typ som nästan bästa kompisar för vi berättar allt för varandra och så. Jag saknar jättemycket. Jag tar hemma. Ja. Svettigt. Ja, vad jättevarmt det är. Det absolut viktigaste med den här resan är att jag blir brun då. Nej. Tack så mycket. Och att jag hittar en ny BFF i Grekland. Det måste jag ha. Best friends forever. En grek, en hårig grek. Ja, bara det var klart. Det var klart. Nu. Tack så mycket. Hej då. Vi ses på tillbaka vägen. Hej. Hej då. Tack. Ja, det är Sara. Hej, Danny. Ja, men jag kommer. Terminalkoordinatorn Sara får ett samtal om ett problem som rör en flight till Portugal. Det är 4 minuter innan avgång och vi saknar en familj. Och 4 personer och 4 bagage. Hur mycket 4 det blev där. Men ja, det är märkligt. Att en hel familj saknas. De har checkat in bagaget för relativt länge sedan också. Så att man tycker att de borde vara här nu. Om de inte hinner med nu, eftersom att det är så kort till avgångstid, så måste vi börja leta upp deras bagage som då är lastat. Så det tar ju tid. Så det är tråkigt för de andra passagerarna, för det blir ju en försening hur man än vrider och vänder på det. I Stockholm Arlanda efter pausen. Nej. Det är efter avgångstid nu tyvärr. Skojar ni eller? Nej.
klockan är alldeles för mycket. Jag vill inte längre. Hur går ni igen? Nu lämnar jag tältet här. Jag tycker synd om henne om det är så att hon bagage är borta. För hon, det måste hon hålla på och där inne. Vi ska hämta upp en utbytesstudent från USA som jag bodde hos för ett år sedan. Hon kommer från Wisconsin. Det är en liten stad, Darlington. 3000 invånare. Alltså det riktiga USA är det. Det vi får se TV är inte det riktiga. Hon landade för en halvtimme sedan. Alltså jag tror hon har hållit på över 30 timmar för det ska vara så billigt som möjligt. Nej, hon har inte kommit än. Nej, det har landat i tid men hon har inte kommit ut. Nej. Så jag hoppas det är rätt dag så inte som förra gången när den föll då. Jag tycker ändå att hon har sagt någonting. Om det är försenat eller om det är någonting. Nej, det skiter vi i. Bara om man fått ner planet på landmark i tid. Då har flygbolaget gjort sin sak. Då kan de skryta med sin statistik. Ska jag faktiskt ringa och ropa på henne personligen så att hon hör det. Evelina står i gaten till Luleå. Flighten är försenad och dessutom saknas fortfarande en passagerare. Tack så mycket. Hej. Är det Helene? Det är försenad. Nej då. Ingen fara. Jag ropade precis på dig bara. Så att... Ingen fara. Så såg jag bara tiden. Legitimation behöver jag bara kika på. Så bara fortsätta ner där och ta det lugnt så kommer ni iväg. Ha en trevlig resa. Hej Evelina. Nu hon kommer ner nu, sista passageraren. Yes. En passagerare från Budapest har glömt kvar det tält han haft som handbagage ombord på ett plan. Och även detta bekymmer måste Evelina ta tag i. Ja, det var väl någon som har Budapest. Jag vet inte vad man gör i Budapest. Jag tänkte på mest Amsterdam och sånt där. Jag tänker på såna här tält och backpack och ryggsäckar och sånt. Här måste vi gå nu. Så sviktar han bort min dörr nu, då blir jag ledsen. Jag vill inte längre. Hur går ni igen? Nu lämnar jag tältet här. Ricky D är skådespelare och är på väg från Umeå till Stockholm för en provfilmning. Som kortperson att flyga. Nej, jag tycker inte det är någon skillnad. Alltså om man ska upp med väskan så är det bara fråga flygvärdinnan. Jo, det roligaste var att det var, jag vet inte vilket land jag var i, men jag skulle beställa en biljett. Jag tror jag var i något östland. Och då var luckan ganska högt upp när jag skulle köpa biljetten. Och då frågade den här damen som satt, var ska du ha stolen då? Så? Where are you going to put the chair? What chair? Hon trodde att jag satt i rullstol tack vare jag var så kort, för hon såg inte över kanten. Hej då Ricky, tusen tack för idag. Och lycka till och hoppas att det går bra för dig. Tack så bra. Och välkommen tillbaka till oss på Salsa. En trevlig flagg. Håll tummarna nu då. Ha det bra. Hej. Tredje gången gilt då. Se om det funkar den här gången. Yay! Äntligen. Jag har då spelat fotbollsmatch. Så vi... Fått lite stryk, så att säga. Hej, var det du som hade tältet? Ja, men det. Sådär då. Det här var inte ditt. Nej, det var inte ditt. Då lämnar jag in det. Ha det bra. Vill du säga det, eller ska jag... Nej, de har inte kommit. Sara befinner sig i en gate där ett plan till Portugal snart ska lyfta. En familj på 4 personer saknas. Nu tog de beslutet att plocka av deras bagage och... får de tyvärr inte åka med. Nu är det ändå avgångstid. Men då kan vi ta bort dem ur systemet redan nu. Det är inte så vanligt att passagerare inte dyker upp alls. Ofta kommer de springande i sista minuten. Så att man ändå hinner slänga på väskorna snabbt igen och låta passagerarna åka. Men samtidigt så... Det är jättekonstigt. Man börjar ju tänka att någonting kan eller måste ha hänt.
tycker synd om henne om det är så att hon bagage är borta. För hon, det måste hon hålla på och där inne. Petra och hennes pappa Anders väntar på Klara från USA. Planet har kommit, men Klara har inte dykt upp. Varenda gång man ser en sån här stor kärra komma så tror man... Ja, jag vet. Daddy, she's tired. I'm happy. Yeah, I know you are. I know you are, and I love your haircut. Well, you lost any luggage, no? Yes. You did, so that's why. I went and talked to them. Okay, so they you have like the address and everything. Okay. Klara, som vi misstänkte har då med alla dessa stopp tappat blivit av med ett bagage. Mm. We got you, and that's what counts. Yeah. Den här dagen kan väl inte bli så mycket sämre. Jag ramlar i trappen, bryter benet kanske. Det har varit en stressig dag för Evelina med flera förseningar på plan till Norrland. Nu har det uppstått ännu en försening på nästa plan till Örnsköldsvik. Vi beklagar förseningen. Hoppas att ni får en fortsatt trevlig resa. Så, hej. Tackar. Hej. Jag är trött, jag orkar inte mer. Nu åker de. Äntligen. Nej då, men det är skönt för nu får jag gå hem. Så ska jag sova. Ända tills jag ska börja jobba imorgon. Yay. Gud, alltså det är verkligen... Det är jättekonstigt. Jag tycker att det är ett mysterium alltså. Terminalkoordinatorn Sara har tagit beslutet att plocka bort en familjs bagage från en Portugal-flight. Trots tre personliga utrop har familjen inte dykt upp i tid före avgång. Hej, vi hade precis fyra pack som missat sitt plan till Faro nu. Bara så att du vet. Och de är ju, menar, nu är det efter avgångssidan, de har fortfarande inte dykt upp. Ja. Vad är det här då? Så att, nu kommer det, så att du nu vet. Händer det någonting. Jättebra. Yes, det kommer på ankomstbandet. Ja, hej. Det är för sent. Har ni checkat in? Ja. Är det Golshani? Ja. Det är för sent för er att åka med. Nej, men vi är så, de sa att det, vi skulle hinna. De sa direkt att vi går... Ja, och vi går direkt så hinna. De på... Ja, fast nu har det gått för lång tid. Bagagen är redan avpackat. Nej, men det... Nej. Det är efter avgångstid nu, tyvärr. Men vad ska vi göra nu då? Skojar ni eller? Nej. Klockan är alldeles för mycket. Du menar att vi är sista som... Ja, alla sitter ombord. Tre personliga meddelanden för er. Vi har stått här och väntat. Hur kan man, om man har fått informationen i incheckningen, det är brådis. Då, det måste springer gå direkt. Man, då springer man. Går man och handlar taxfree då? I Stockholm Arlanda efter pausen. Och så har syrran lyssnat på hennes lungor då. Det låter inte så bra. Just det är Peter Gabriel. Vilken gate? 67. Det är inte så bra. Nej, det är inte det. Har du barn så får man liksom bara gilla att sånt här händer. Men det är inte roligt såklart för alla. Det är familjens semester blir ju förstörd alltså hela. Det blir dyrt att boka om. Boka om och försöka köpa en biljett om de inte har flex. Exakt. En familj kom trots tre personliga utrop för sent till en flight till Portugal. Nu får de stanna i Sverige. Ja, nu hade vi den här avgången till Faro. Och det var det tyvärr fyra passagerare som missade sitt plan. Vi har inte kommit i tid till incheckningen. Vi fastnade när vi kom in i... Alltså det tog ett tag att lämna på den här drop-offen. För först är ju liksom man börjar de här maskinerna. Så det tar ett tag och så håller man på att fippla där i när man ska få ut de här
som man ska sätta fast på bagaget, tog det sin tid. När de hade fått informationen i incheckningen att de faktiskt måste pinna på lite till gaten för att hinna med, så hade de ju valt att gå till taxfree och handla istället. Sen sa de gå direkt, men då gick det så att barnen behöver dricka, en blir åksjuk, så ska de hinna ta tabletterna, ja ni vet alla de här momenten. Till och med hunden på hundpensionat, ja men ni förstår liksom, allting blir ju nu är ju kört. Förjävligt, på ren spanska. Det är nästan som ni ser, det är liksom inte talbart i min mans fall. Har du barn så får man liksom bara gilla att sånt här händer, men det är inte roligt såklart för alla. Det är familjens semester, blir ju förstörd alltså hela. Tråkigt alltså. Men, sånt händer. Inte så ofta. Tack gode Gud. Jag heter Victor Pedersén och när jag var runt 2-3 år så började mitt stora flygintresse. Jag blev fascinerad av hur man kunde ta sig från en plats till en annan så fort. Det var så allting började. 16-årige Victor drömmer om att bli pilot. Han brukar öva genom att flyga i simulator hemma. Simulatorflygning går ut på att efterlikna en riktig flygning med hjälp av internet och ett speciellt dataspel. Men idag ska han för första gången på riktigt få sitta i cockpit. Idag kommer vi att ha en grabb med som heter Viktor som ska praktisera och följa med till Kiruna fram och tillbaks. Idag ska jag få flyga med Mårten, kapten på Norwegian, upp till Kiruna, tur och tur. Jag är faktiskt lite orolig att den här lilla grabben kan mer än jag, så jag har fått läsa på i manualerna på vägen ut. Hejsa! Hallå! Hej, Mårten heter jag. Ja, jag flyger upp till Kiruna med dig och Louise. Ja, då tack går vi in och förbereder flygningen. Ja, bra! Hello. You know, I'm having problem at the moment, you know. In my ticket is indicating that it's Terminal 2. So I am in Terminal 2, but I have to go back to Terminal 5. Ah, it's not a big deal, you know. Right, okay. Yeah, I'm a bit lost, obviously, because I just came with the intention to go to Terminal 2. Now I have to find my way to go back to Terminal 5. I'm on my own now. Yeah, I'm on my own until I get back home. Hej Christian. Hej Monica, hej. Du, måste vi titta vad nästa jobb är. Mm. Monica är VIP-koordinator. Idag ska hon ta emot artisten Peter Gabriel som kommer till Stockholm för att ta emot Polarpriset. Sledgehammer, du. Du, hans mor är med. Ja. Ja, och hon kommer att behöva rullstol. Jag ska se här. Vilken gate? 67. Det är inte så bra. Nej, det är inte det. Nej. Hur ska vi göra med bilarna? Vi får tänka två scenarion. Antingen behöver hon rullstol. Eller också kan hon gå ner för trapporna. Det vet vi ju inte. Vi måste nästan fundera på olika alternativ. Ja, vi åker iväg och kollar. Nu är vi på väg att åka till Terminal 2 för att reka lite inför ankomsten med Peter Gabriel. I och med att mamman kanske inte kan gå ner för trappan. Det finns ingen hiss på Terminal 2 som tar ner oss till bilarna. Är det här du menar? Ja, det är här jag tänkte. Finns det inte en hiss här också? Hello? Yeah, I'm on the way to the... to Terminal 5. Salomon har varit i Sverige och besökt sin väninna Birgit. Nu ska han åka hem till Gambia igen. Inget problem. Oops, sorry. It's Birgit who called me. He's so much worried. She want to know where I am, whether I get the right place. Because if you have a visitor and he is going home, he is not at the right point, you have to be worried. Terminal 5. I should go down, huh? Entry. Wow. I can't fit. It's not quite far. At least I think I can walk with a long pace to catch up my flight. Oh. My ticket, I will not enter in the flight. Oh.
Terminal 5. Yeah. I think this is the right place. I think I have to relax. Yeah. Yeah, feel free. Hej Louise! Tjena Viktor, välkommen! Tackar! Hur är läget? Bara bra, fått en rundvisning av motorn. Ja, vad kul! Men du ska vara så hjärtligt välkommen, hoppas det blir en kul dag. Bara följa med och kika lite. Ja, bara säga till om du vill ha hjälp. Ja, jag kör gärna kan jag säga. Har du sett de här, Viktor? Eftersom flygmaskinen är ju i princip ny så har man ju elektronisk flygbank som det kallas EFB. Mm. Och i den här har vi då alla manualer och in- och utflyttningskort som man behöver som man förr i tiden hade i papper. Då. Mm. ESSA, vilken flygplats är det? Stockholm Arlanda. Perfekt. Kiruna, vad heter den? ESMQ. Det där kan väl du bättre än jag? Kanske. Men vad bra, då kör vi Viktor. Det tycker jag också. Kan du stänga dörren? Absolut. Ja, tack. Jag har med mig blommor för att min bästa kompis kommer från Turkiet nu, snart. Vi har varit ifrån varandra hela sommaren för att jag har varit utomlands och han har varit utomlands. Så, ja, jag är lite nervös. Han vet inte att jag är här, så det är väl därför det är lite mer pirrigt. Vi är jättebra vänner. Vi säger allt till varandra, vi som syskon. Så allt som jag tänker på att säga till honom och tvärtom. Det känns som att vi har sett varandra på jättelänge, så man är jättenervös. Vad händer? Du är inte bra, vad händer? Ej, vad fan var det? Hur är det med dig? Bra, bra. Du ser lite ansiktet. Vad händer? Shit alltså. Jag har blommor med dig. Shit alltså. Åh, bra alltså. Nu har du släppt. Lite grann. Men jag är lite nervös för att vara nu. Ja, så det här är han. Hej då. Ska vi prova om det funkar? Och in här överhuvudtaget. VIP-koordinatorn Monica förbereder mottagandet för artisten Peter Gabriel. Med sig har han sin mamma som är rullstolsburen. Det skapar problem eftersom ankomstgaten inte är den optimala för en rullstol. Toalett är där. Här är 67. Vilket innebär att de kommer upp här. Så står vi som vanligt och väntar där nere. Mm. Och så går vi upp här. Och så provar vi att det funkar och går den här vägen. Tillbaka. Och då öppnar sig dörrarna. Då kan jag gå ner med Peter Gabriel och de mötande. Gå ner. Och så kan ju du ta henne med mamman i rullstolen. Mm. Ner. Ja. Ja, det funkade. Vi ser att du kommer ner. Sjukvårdslarm. De sjukvårdsutbildade brandmännen på 150-bilen har fått ett larm. Ett ankommande plan har en svårt astmasjuk person ombord och det är mycket bråttom. 135, det tycker jag. Det är några barn som har fått en astmafall. Ja, det är det vi vet. I Stockholm Arlanda efter pausen. De hade så här skitsnygga drag och skitsexiga och de kollar på en rakt in i ögonen som man bara... Nu åker Cleopatra till sjukhuset med ambulans som är vanat här. Okej, okay. Då... Bara de inte byter gate nu. Då får de inte. Nej, nej.
fixar att du kommer ner. Utgång 6168. Ja. VIP-koordinatorn Monica förbereder mottagandet för artisten Peter Gabriel och hans rullstolsburna mamma. Okej. Då har vi klart allting. Där kommer planet. Gate 67 där. Det här blir så smidig lösning. Det var bra att det var 67an. Ja. Det är med hissen i här som funkar. Ja. Det kan inte bli bättre än det här. Inte bättre. Du får bara om inte byta gate nu. Det får de inte. Nej, men det är super. Det blir bra. Då åker vi tillbaka. Brandmännen på bil 150 har åkt på ett larm. En person har fått ett astmanfall ombord på ett ankommande plan. Var det en kvinna eller var det en man där inne? En kvinna. Vuxen kvinna. När sjuksyrran är med så är det ju hon som tar kommandot eftersom det är hon som sitter på mest kompetens. Gå här. När den astmasjuka kvinnan kommit av planet blir hon ännu sämre. Hon måste omedelbart få syrgas av sjuksköterskan. Vi ska till ett sjukrum som vi har några stycken här lite utspridda över Arlanda. Det är bara syrgas som jag behöver ha. Du sitter upp där. Du ska få inhalera med Ventolin. Vi har inte tagit några kortisontabletter idag. Nu har det 12. Är det för mycket eller? Nej, det går bra. Det är bara snabbt. Vi kommer att göra så här att vi får beställa en ambulans för dig. Du låter jättemycket på dina lungor. Känner du hemma då? Ja då. Victor. Det enda som skiljer det är nog rörelserna. 16-årige Viktor vill bli pilot och brukar öva på att flyga hemma med hjälp av en flygsimulator. Idag sitter han för första gången i cockpit på riktigt tillsammans med piloten Mårten. Hur ofta flyger du? Ja, det är varje dag. Läxorna först, sen flygning. Så det får inte bli tvärtom, men det har hänt. 3-4 gånger per vecka kanske. Ja, det blir det. Ja, Viktor, nu är det läxför här. Läxför, ja. Vad har vi här nere? Vad är det här för något? Där det står active och det står en frekvens 131.050. Det är den frekvens du har aktiverat just nu. Ja, det är väldigt imponerad av Viktors kunnande. Han kan ju alla destinationer vi flyger till, flygtider, hur mycket bränsle vi behöver. Han är ju väldigt insatt i det här. Nu ska vi ropa ner till marken på Kiruna flygplats. Vi behöver ju tanka som man pratar om. 6.1. Vi har 2 små barn som de ska komma ut och hjälpa. Ja, men då kör jag. Ja, kör på. SKS Kiruna, Norrköp och Färsträffar. Ja, god middag. Vi kommer att landa 17.55 och vi har en VCHS och 2 stycken UM. Och vi skulle vilja ha 6.1 ton bränsle tillbaka sen till Stockholm. Ja, men vilken kille! Skitbrostet! Ja! Du är ju pilot ute från Antoppen. Ja. Hej, välkomna. Försvarsmakten så pigga och glad ut. Hej. Du ser bekymrad ut. Jag kan inte identifiera mig. Jag har glömt min plånbok. Vet du vem du är? Ja, det hoppas jag. Du har ingenting. Du hade allting där. Allting. Inga apotekskort eller något? Jag har allt i plånboken. Allt, okej. Okay. Så att jag har... min biljett, ja, som jag har skrivit ut och jag har som jag checkat in på mobilen. Det är just att du är du, va? Det är det. Precis. I så fall. Men vart ska du åka med? Till Ängelholm. Vi går här, Julia, så går vi till den här tjejen här, så ska jag förklara att du inte har någonting, va? För det kan, då kan det bli ett... så slipper vi det i alla fall. Ja. Sen har du en annan grej sen där ute i grej. Nu väntar jag. Försvarsmakten var snabbare än dig med.
frisör? Ja, frisör med kapartist. Har du sagt sen jag behöver ansa lite i nacken här. Kan du ta inget lite? Problem. Kan du fixa det? Läser vi. Kan vi ta det vid gaten då innan du går ombord? Jag är en snabbis, en fin, ja. Snabbputsig. Ja, tänk på det, man står framför spegeln själv och ska försöka ta något hår. Och du blir ju spegelvänt, va? Det finns ganska mycket blodåder i örsnibbarna, kan jag lova. Och det slutar inte blöda heller. Va? Nej, det slutar inte blöda. Nej, jag menar det. Man ser ut som Jack the Ripper sen när man ska... Den här passageraren har ingen identifikation. Men det som är bra är att jag, som jag ser faktiskt, jag har jobbat på din systers salong. Jaha, vad trevligt och trevligt. Nu känner jag faktiskt igen nu när jag ser det. Se där. Ja, nu när du säger det så. Men du har väl ett litet pekfinger med dig? Ja, jättebra. Hej då. Sådär, då får du bara gå ut till gaten så fixar jag det där. Ja, bra. Tack så jättemycket. Tack själv. Du kan gå lättast där, då går du bara rätt upp där. Toppen. Hejdå. Tack, hejdå. En astmasjuk kvinna får syrgas av en sjuksköterska. Nej, hon har ju fått andas in Ventolin då, som hjälper till med andningen. Och så har syrran lyssnat på hennes lungor då. Det låter inte så bra. Vi åkte på semester till Grekland och Cleopatra var lite dålig innan, men inte så farligt. Sen när vi kom ner, så tror jag det var andra dagen, så fick vi gå till sjukhuset för att hennes astma blev mycket sämre. Och nu på planet på väg hem så blev det värre med all AC och parfymer och sånt från folk. Det är jobbigt att flyga tydligen när man har astma. Så hon har fått syrgas under hela flygningen nästan. Nu åker Cleopatra till sjukhuset på ambulans som är vanligt här. Lycka till nu då. Hej då. Jag väntar på min barn och min fru. Och de skulle ha kommit hem förra veckan. Men de kunde inte komma hem på grund av flygproblem alltså. Från Soleimani, de skulle ha kommit hem, Irak. Jag längtar väldigt mycket efter lilla barnet. Jag ringde igår, de sa, ja absolut, de kommer i tid. Och det är så, 5 timmars försening. Jag skulle ha varit på jobbet, nu jag kommer att missa det och det kanske blir lite problematiskt för mig. Men jag väntar på mina barn, vad än som händer så. Katja är min flickvän som jag träffade för ett år sedan när jag hade en utställning i Ryssland och sen dess har vi träffats lite fram och tillbaka och nu så tänkte vi träffas här, ta en flygtur till Barcelona och se hur det känns där, har du mysigt? Vi sågs senast för en månad sedan i Sankt Petersburg. Det är ju ett fängelse mer eller mindre, ta sig in och ut ur det landet, det är inte lätt. Söka visum, allting sån här processen är väldigt lång och det är bökigt. De kommer från samma stad som jag kommer ifrån. Magen pirrar, självklart alltså. Pirrigt och hjärtat slår lite fortare, tror jag. It feels good to be in Sweden because I have my boyfriend here. Mm-hmm. And because I like Stockholm. It's great. Sorry for that. It's a big fuss, but you are special, you know? It's like, oh, you're a big celebrity coming in. Jag skjuter en gatt i Tjocklena. Nu har kommit, äntligen. Det känns skönt att ha Glena i famnen. Det är precis jag brukar besera, så det är riktigt. Hej då. En
Nu är vi på väg för att hämta Peter Gabriel på terminal 2. Hello. Hi, I'm from the VIP service. Would you prefer to go with your mother that way or down to the cars? Do you want me to hold your arm? No? There you are. Did you have any checked-in luggage? We do have some checked-in luggage. Genom åren har jag lärt mig följande. Artister som har kommit långt i karriären och som är så otroligt säkra på vad de gör, de behöver inte show off eller vara otrevliga, utan de är bara sig själva och trevliga och snälla. Och det tyckte jag kändes väldigt starkt direkt när de klev av planet. Att det fanns inga diva later eller någonting. Enjoy your stay now. Thank you so much for the help. Thank you. Okay, appreciate it. Hej då. Hej. Vet du, jag har nya skor och de gör så ont, så jag längtar efter att komma hem och bara av med dem och ta en dusch och gå och lägga mig. Jag är trött. Jag kan göra avslutningen här. Åh, just... Då slipper du. Bra. Kan du åka hem? Ja. Det gick bra idag. Ja. Det är suveränt. Hi, hi. Artisten Andres Esteche har varit på semester i Grekland. Resan har varit helt fantastisk. Vi har varit 3 dagar i Aten och det har varit helt underbart. Jag är jättebrun, som ni kan se. Tycker jag själv i alla fall. Jag var lite så här, fan, jag vill åka tillbaka till Aten och lite mer nattliv och lite gayklubbar och så här, och ragga lite. Kan det där vara din mamma som kom där? Kanske. Åh. Männen i Grekland var faktiskt väldigt vältrimmade, måste jag säga. Väldigt vältränade och vältrimmade. Otroligt snygga. De hade så här skitsnygga drag och skitsexiga. Och de kollade på en rakt in i ögonen. Så man bara... Tyvärr, det blev kanske någon liten flört, någon liten hångel där. Men inget... Absolut inget allvarligt. Det känns som att Mykonos är mera nu för mig. Det är mera action där. Shit, vad mörkt! Tack så mycket för den här gången. Hej då. Ha det bra. Vi ses. Hej. I nästa avsnitt av Stockholm Arlanda. Den engelsktalande syns här i och domnat av i händerna. Det vet inte jag nu varför de ska göra ett bilbyte. Vi har försökt få reda på det. Oh! Nej, gud! Ah! Jordnötter? Han är jätteallergisk, eller? Nu måste vi se till att inga passagerare öppnar någon jordnötspåse eller så. Det var 2 snubbar som hade problem med pass och biljetter. Det, ja. Det var något som inte stämde med varandra riktigt. Har du lust att vara lite i bakgrunden bara? För vi vet inte hur han kommer att reagera.